Här är det ambulans 368160. Kom. Een oproep voor de spoeddiensten in Stockholm. Een veertiger heeft koorts- en ademhalingsproblemen. Stethoscoop, operationsmätare, yes. Termometer. Yes. Men jag ser på dig, du är orolig. Ja? Jag gör så här, jag börjar med att undersöka dig ordentligt. Så kollar vi om du har feber, hur det låter på lungorna. Vi har andningssvårigheter, låter lite dålig syresättning. Ook Zweden blijft niet gespaard van het coronavirus. Er zijn al meer dan 6000 besmettingen en bijna 500 patiënten liggen op intensive care. 333 mensen zijn al overleden. Vooral deze week stijgt het aantal slachtoffers snel. Toch lijkt er in het Zweedse straatbeeld geen vuiltje aan de lucht. Hier geen lockdown, cafés en restaurants blijven gewoon open. Wel een vrijwillige oproep om afstand te houden en geen onnodige verplaatsingen te doen. Men det är det sättet som vi har jobbat väldigt länge i Sverige när det gäller folkhälsa och smittskydd. Till exempel så har vi ett frivilligt vaccinationsprogram som 98% av alla barn går med i, trots att det är frivilligt. Eller tack vare att det är frivilligt skulle jag vilja påstå. Så det är väldigt mycket den traditionen som vi fortsätter att jobba. Och det fungerar ganska bra. Tittar du ut på gatorna i Stockholm så är de väldigt tomma de också. Maar de kritiek op die aanpak groeit. In buurland Denemarken, maar ook in Zweden zelf. Well, I think that even though they are told that don't go out and meet people and so on, you have to think for yourself, how many people did I meet today? It's a contact sport. It spreads from one person to another. And that means that if you go to the gym, if you go to the soccer game, if you go to that party with 12 people, because we're still allowed to meet 50 people, it adds up on the day. You can't meet anyone now. That has to be the principle. Cecilia Söderberg-Naukler is viroloog aan de Medische Karolinska Universiteit. Volgens haar heeft Zweden te laat gereageerd op het coronavirus. Haar boodschap is duidelijk. Het land moet in lockdown. There needs to be very firm decisions now. We really need to lock down Stockholm and the big cities, and we need to make other strategies installed in other parts of the countries to protect them. So yes, I do think it's not even a Russian roulette, because that's a 50-50 chance. There is a greater chance than 50 that we're going into catastrophe. Vooral in Stockholm is de toestand kritiek. Sommige ziekenhuizen zitten stilaan op het tandvlees. Ja, på Karolinska universitetssjukhuset i Region Stockholm håller intensivvårdsplatserna på att ta slut. Inom något dygn nås maxgränsen. Vi måste tyvärr säga nej till patienter som vi tidigare hade sagt ja till. Därför att våra resurser kommer att bli otillräckliga. Och det är ju oerhört smärtsamt att se att man behöver säga nej till att ta hand om en patient som man bara för en månad sedan kanske hade kunnat hjälpa på ett helt annat sätt. It is too late to not get the chaotic situation within the hospitals, but it's not too late to prevent a disaster, because the disaster will come around the corner, because it will continue to develop like this. We are far from a peak, and we need to prevent that peak to develop as high as we are afraid that it will be.